48,3 urmonga kvadrat centimeter är 3 kvadrat decimeter. Så har vi A. Och där vi skulle omvandla 3 kvadrat decimeter till kvadrat meter. Centimeter. 3 kvadrat decimeter till kvadrat centimeter. Då vet vi att det här är samma sak som 3. Multiplicerar med en decimeter, multiplicerar med en decimeter. Motsvarar med 3. Multiplicerar med 10 centimeter, multiplicerar med 10 centimeter. Då har vi 300 kvadratcentimeter. Eller ni kan göra så här. 3 kvadratcentimeter, kvadrat decimeter. Och ni vet att en decimeter motsvarar 10 centimeter. Och sen en till decimeter motsvarar 10 centimeter. Och det är också 300 kvadratcentimeter. Ni får välja vad ni vill, hur ni vill lösa. B. 7 kvadratmeter. Och det motsvarar 7 multiplicerat med 1 meter multiplicerat med 1 meter är lika med 7 multiplicerat med 100 centimeter multiplicerat med 100 centimeter. Då har vi 70 000 kvadratcentimeter. Eller 7 kvadratmeter. Så har vi här. 1 meter är 100 centimeter. Och sen 1 meter är vi 100 centimeter. Så får vi också exakt samma svar där. 70 000 kvadratcentimeter. Vi tittar på C. Hundra millimeter. Kvadratmillimeter. Det är samma sak som 300. Multiplicerat med. En millimeter. Multiplicerat med en millimeter. Så är det 300, inte 3000. Då har vi. Vi vet att 10 millimeter är lika med 1 centimeter. Det är den som vi vet. Så 1 millimeter är lika med 0,1 centimeter. Så har vi 300 multiplicerat med 0,1 centimeter multiplicerat med 0,1 centimeter. Så har vi 3 kvadratcentimeter. Eller ett annat sätt så har vi 300 kvadratmillimeter är, vi har 10 millimeter motsvarar 1 centimeter och sen 1 till 10 millimeter motsvarar 1 centimeter. Den här blir 1. Så har vi 300 dividerat med 100, så har vi 3 kvadratcentimeter. D. 8,2 kvadrat decimeter, så har vi 8,2 multiplicerar med 1 decimeter multiplicerar med 1 decimeter är lika med 8,2 multiplicerar med 10 centimeter multiplicerar med 10 centimeter. Den där är 10, den där är 10 också. Så har jag 8,2 multiplicerar med 100, så har vi 820 kvadratcentimeter. Eller på annat sätt så har vi 8,2 kvadratcentimeter. Så vet vi att 1 decimeter är 10 centimeter. Sen 1 till decimeter är 10 centimeter. Så har vi 820 kvadratcentimeter.